Jag vill kunna säga till hela världen, och jag vill kunna säga i en rättegång, och jag vill kunna säga, ja men jag sprang därifrån, jag bet han, jag skrek, jag liksom, jag gjorde alla de här kriterierna som ska ske för att det ska räknas som en våldtäkt. Alltså enligt samhället så ska det är det som räknas som en våldtäkt. Jag vill kunna säga det. Och när jag inte kan säga det, så skäms jag så jävla mycket, för att då lägger jag all skuld på mig själv. För att då är det som att jag inte gjorde tillräckligt. Jag gjorde inte mig själv. Jag gjorde inte mig själv den tjänsten. Jag sa nej hela vägen upp till vi kommer upp till hans rum. Så säger jag nej, jag vill inte, nej. Alltså jag vill inte det här. Flertal gånger så sa jag nej. Men fortfarande så funger jag mina ben upp, fast hela min kropp, hela mitt sinne säger nej. Jag säger nej. Och han lyssnar inte. Och när jag väl kommer in där då, så har jag liksom sagt nej. Så jag orkar inte säga nej. Mitt försvar blir att, fan Emelie, du måste överleva det här. Och du överlever inte det här om det här kommer göra ont.